här. Skit. Ja. Så är vi här då i Karriärbrötchen, Junkern. Kallt om det. Super. Hallå. Så vi smakar om shopping och sådana grejer. Det närmaste är 30 kilometer väg, så det kanske är bättre. Nej, shoppingcentret, det var bara inte nu. Det skulle täcka spårvåkna, men... Ja, det är en liten söva att jag får in i receptionen och spurte om det var något spännande steg att hitta här. Och så fick vi då veta att det mest, det penaste steget här i Grönland, det var 30 kilometer väg, så... Ja, det som du var inne i den här hemmasyn, det var... Hvis du damer unger skal lese, så det blir ikke en fint. Så det velter. Ja, men vekker jo fint, og her er Ødlaføren, det hun alle grannene, ja. Ja, ja, super hotell, og vi der vi inn om morgenen, og det blir aldri godt, og... Ja, fire dager går hun, og heien følte seg vel, og Cecilia fikk så mange kilometer for alt, og det ble veldig. Nesten seks, og... Så til meg, så Cecilia, det er mer en sånn fyrreising til jeg og dem, og få andre kilometer på lodgen, altså. Vi har sett startlistan och det ser sin så är ja ja alltså onkel ska rättas va jag kan lukas gott över vitt så ja men nu är det också ska skort inte vi och men det så får ju alltid jag var gå på mot och för att energera till att det kommer kanske få 100 meter eller först med kvar ja det ja Asch, vet inte om det är snäck mera. Fint nu. Vi kommer kanske efter. Jag går vet. Ja.